Hallå! Välkommen tillbaka till den sista sommardelen för det här året. Den här sista sommardelen då tänkte jag visa er hur jag packar. Om jag ska på semester eller på någon läger eller något sånt där. Och läger ska jag på. Eller jag har redan varit på ett läger när ni ser den här videon, men jag vill gärna visa hur jag packar. Klart när jag är borta så här väldigt kort, nu i 3 dagar, så kommer jag bara använda min lilla resväska. Så har jag med mig 2 necessärer, ni kommer förstå varför senare. Och sen 2 till mitt smink. Obligatoriska när man ska borta i underkläder, men jag tänker inte visa det för I'm not there yet. Vi börjar med att visa kläderna som jag tänkte ta med mig dit jag ska. Och sen så går jag vidare till necessärerna och sådär, och visar lite vad jag har tänkt packa med där. Då börjar jag med att visa den som tar mest plats, och det är då den här koftan. Jag tänkte att den här kunde vara väldigt skön på kvällarna, för den är väldigt stor och skön. Så tar jag alltid med ett par mjukisbyxor, för it's always skönt att ha det typ på kvällarna när man typ bara chilla lite sådär. Och de här har jag använt. Jag har med 2 klänningar för jag vill ha variation. Det är då den här bara blåa klänningen, vilket jag tycker är väldigt fin att ha. Sen bara den här svarta, för jag tycker att svart går bra. Alltså svart kan man komma långt med, för det är alltid inne att ha det. Så har jag bara med 1 byxa, och det är de här mina förlovarbyxor. Så har jag också ett par med mjukis shorts, för det är alltid nice att ha. Och är den här skitig? Nej! Sen har jag med mig några tröjor då, som det ser ut. Då har jag den här först. Mintgrön. Linne med lite glittriga grejer här. Sen har jag med mig ett annat linne som har lite snittdetaljerade grejer här framme, vilket också skulle vara snyggt med den där shortsen faktiskt. Till skrynkeltröja, bara basic så här. Jag har med min abracadabra tröja, vilket kommer passa bra till de där byxorna. En tröja som också skulle passa bra till de byxorna. Okej, över till pyjamaserna. Då har jag med mig 2 par, för ibland så blir man ju så varm. Det är som att man är i klimakteriet fast man är 20. Jag har med mig ett linne, sen kort. Nu har jag med mig ett set då, som jag tänkte att man kunde ha. Och det är med en skjorta, en matchande shorts till. Nu över till mina necessärer. Och som jag sa så har jag med mig 2 necessärer, och ni kommer förstå varför nu. Den ena kommer jag ha när jag ska liksom borsta tänderna på kvällen, ta bort mitt smink och sådär. Den ena kommer jag ha på rummet där jag har, ja, brukar man ha det, ja, typ hårprodukter och sådär. Jag brukar alltid ta med mig till badrummet, eller vad man ska säga. Den kommer ju lätt bli fylld med typ allt. Den blir ju mest fylld, om man säger så. Den så brukar jag ha med mig en handduk. Och sen har jag också med mig så här duschgrejer, utifall jag vill duscha. Och sen har jag med mig sminkborttagningsservetter till min andra necessär, och till den här. Den är så mycket snyggare än den andra, för den andra har jag haft i sen jag var typ 7. Den här då brukar jag ha, ja, men det andra grejer, typ hårprodukter, parfym, deo, typ hårgrejer och allt sånt där. Till min smink då har jag först ett stor där jag har all mitt smink, och sen en liten där jag har mina borstar. Men jag kommer sminka mig innan jag ska iväg. Men det var allt för den här sista sommardelen. Och tryck gärna på gilla-knappen om ni nu tyckte om det. Så syns vi väldigt, väldigt snart i en liten back to school-serie som jag tänkte starta nästa vecka. Hejdå!